Jag ska beräkna avståndet mellan punkterna med hjälp av avståndsformeln. Och det jag gör då är att jag bestämmer vilken av de här är min punkt 1 och vilken är punkt 2. Det spelar ingen roll. Jag kan sätta det här som min punkt 2 och det där som min punkt 1. Och sedan i avståndsformeln då så får jag att avståndet är lika med roten ur. Så, och så sen är det x-värdet i punkten 2, alltså 10. Minus x-värdet i punkten 1 som är 2 i kvadrat. Adderat med y-värdet i punkten 2 som är 9. Minus y-värdet i punkten 1 som är 3 i kvadrat. Sådär. 10 minus 2 det är 8. Så jag får 8 i kvadrat. Adderat med 9 minus 3 det är 6 i kvadrat. Sedan det är roten ur. 8 i kvadrat det är 64 och 6 i kvadrat är 36. Det här tillsammans det blir 100. Så jag har roten ur 100 som är lika med 10. Så svar avståndet är alltså 10. Svar avståndet mellan punkterna är 10.